Mitt jävla, min inspelning verkar som att den jäveln spelar in alldeles för hög kvalitet. Storlek. Fan, nu var hårddisken full igen. Jag var 20 gig på en halvtimme liksom. Så det var lite sparat. Så jag får gå ut på live istället och försöka spela klart den här skiten. Fan vad drygt. Det har inte varit så förut ju. Jag har tappat allting jag spelat idag. Det går inte att låsa ihop den. Ska gå och bygga ihop den, säger de, men det är inte fan det gör det alltså. Jag har ju provat som jag gjort. Ja, jag försöker lösa det på något sätt. Jag vet inte hur du ska lösa det då. Nu ska vi se den här jäveln då. Fan, det är massor kvar ju. Utan att ha ändrat med så här i alla fall. Ammo. Vart är där hon är sista då? Detta folk där överallt. Känns som de är efter mig, va? Det låter som de är efter mig. Där är ni ju fan att sitta. Är det upplåst? Det tål inte så mycket, hörru. Gör någon skada på mig då? Gör ingen skada på mig. Jag skjuter mycket jag vill. Ja, det kunde visst. Kaxiga, kaxiga det vart då. Vilka som där också, okej. Okay. Okej. Okay. Då kör vi vidare nu då. Kan jag berätta det igen ifall inte det här blir kvar nu? Jag har i alla fall kommit, vi har kört till och från varandra, jag och den andra karaktären. För att han har släckt ut massa, vad heter det? Alltså andra dimension, alltså från olika andra världen liksom. Så jag har fått kriga på massa aliens och grejer. Skeleton, aliens och skit. Nu har jag i alla fall lyckats komma till hans lilla headquarters här, tror vi. In här. Hon har varit på hans rymdskepp och försöka jaga kappan där, men inte lyckas. Där är du, titta. Hur gjorde man här då? Inte så i alla fall. We found the rift to their dimension and came to seal it. If you hold them all, we're on it. Okej, boss time. Ja, nu kommer de här jävlarna. Så här såg det ut förut på deras jävla värld. Ja, deras värld. Jävlar, helvete. Vart jävla dinosauren ju. Det är där jäveln fast med inga kött på sig. Okej, kör vi den här jäveln då. Just jag har märkt att man kan levela upp till level 7 i alla fall. Jag tror man bara kan levela upp till 5. Fan, det tog mycket den här jäveln då. Så jävla skönt. Smäll på alla vapen alltså. Är det skjut på den där istället? Ja, det var ju klantigt. Där kan vi köra. I do not like bone creatures. Yeah, no, not a fan. Jävlar, vi har folk där överallt. Det är där bomben alltså. Jävla många där nu. Igen. Helvete. Ska vi köra den där då? Den där jag har inte köpt länge. Fuskvapen. Okej,
Fan, jag tog jättemycket när jag mot de förra har gjort. De med kött verkar tåla mer, mindre. Skinn och ben. Igen. Jag gör inte så mycket, tror jag. 4%, 3%, 3%, 2%. En till, har jag det? Ja, jag hade råd med en till. Åh, oh, shit. Åh. Oh. The rift is closed. Thank you, wayfarers. We must proceed to the anomaly. Gotta go. Stay safe, guys. Okay. We're planet side. Find the map yet? I will retrieve the map as quickly as I can. You got this, Bolt. We'll meet you down there. We did not see the Emperor on our way out. I am afraid he is already underground. Oh no. En rift har jag avstängd. Hoppas att inte fler ska stänga av då. Jag antar det. Han har tagit med sig massa skit. Tillbaks liksom. Det är inte han. Fan, kom in för fan. Hallå? Nej, jag bara stod. Vad stod där? Jag gjorde fan ingenting knappt. Jag visste inte vad jag gjorde för det ens. Fan, böket det där var. Pusslet. Helvete. Åh, oh, shit. Åh, oh, helvete. Now hand it here so I don't have to send your friend's head to Torren 4. Nej. Tog han den jäveln som jag kämpat så mycket för nu. Run. Run? This is our last chance to stop him. Nu får se att det är han, hon, som stoppar han förut. Nu får se att det var han som stoppar henne förut. Hon ser inte glad ut. Det är lite ännu mer värda nu. Jag stod där vart det här vapnet, det vart inte det. Kan jag in här eller? Kom in här ens. Det gör jag fan inte. Jag ska ta in då. Va? Ja, vänta, kan jag göra så här? Kan jag göra det? Som det. Intruder! We will destroy you and...
No alarms. Now to find a way over to that processing center. Enkelt, va? Det kommer hända någonting garanterat. Borde göra det. Okej. Ja, det tål lite mer. Vad är det för ting? Nu jävlar igen. Jag kör här upp. Ja, vilken är det? Den där jäveln som gör jättelipp skada, va? Jag tog båda pest skott, tänkte jag säga inte alls. Okej, bra. No problemas. Okej. Åh. Fan, skämt eller? Åh! Får den komma nu eller? Vet ej. Åh, orkar jag över det där? Det gör jag bra. In här, kom inte, jo där, jag ska gå med, skrävning. Okej, jag kanske sönder så också. Jävla, nu är jag inne i vänttunneln. Jävla coolt. Jag var inte en bergs eller någonting. Fan, jag kommer inte in där, helvete. Det gör fan inte. Kommer in här eller? Här kommer in. Okej, okay, okej. Okay. Jävlar nu. Och varför Clank någonstans? Den här killen där nere. Ser jag Ratchet nu eller? Nej. This bounty ain't perfect. We gotta break out of here. Dude, your biceps would never fit through that. Where are you guys? Definitely not Clank. This is total torture. Prioritize the fallback. Rivet, they're about to incinerate your mind. Just send your friends that way. If you need backup, take care of them. And thanks. We'll take it from here. You scared me. I'd let you rest, but we don't have a lot of time. You got here quickly. Thank you. They took Ratchet and Kit through that door. Something about maximum security. We'll catch up to them. And I'm glad you're all right, Clank. You too. Look, there they are. And there they go. We can get to Ratchet and Kit's cell through there. Even more chaotic than Sebulk. Sorry I left you behind back there, Bolts. Things got complicated. I understand. There was a lot of chaos. No. Oh,
Yeah, that. That's a lot of prisoners. Oh, my. They must be everyone who has ever crossed the Emperor. Hello, Prince. They must have manual controls as backup. Exciting! Escapees to teach a lesson! Not right! Now! I do not mean to rush you, but Ratchet and Kit are about to be moved. Worried about all of this? Something like that. But folks, I'll be honest. Kit is the warbot who took off my arm. Oh dear. I... Yeah. Anyway, that's what's wrong. Responding to disturbance. Feeling quite disturbed. We cannot allow them to get taken any... deeper into the prison. We won't. Wasn't sure you'd actually make it. Don't thank us yet. We need to power down these cells, which means a visit to the warden's office. Did you hear about the disturbance in processing? I was informed it may have been... You panicked you were by what happened with Kit. Do you think you could ever forgive her? Perhaps you should. I don't know, but that won't stop me from saving her. Through that open access hatch. Almost there. Cell, isn't he? Yes. You are a fool for underestimating me! With my power! My favorite window! No matter. I have invented the fire. We have new allies. They're moving his cell again? Into maximum security. I will start developing a plan B. Catch up to their cell faster before they're locked away in the depths of prison indefinitely? Or a plan... and C, perhaps. So shiny. Keep that cell in sight.
Rift tether to get us up to that platform. Finally! We're gonna get you out of here. There has to be a way to... Stop your cellar! I will not allow you to escape the Emperor's glorious punishment! My glorious punishment! All right, how are we gonna escape? I've tried everything. Kit, any ideas? Come on, Kit, say something! I have no ideas. Really? Because you... Rivet! Warning! Riot in progress! Giggle gas protocol activated! Oh no! The room is filling with gas! Hold your breath! Ratchet, quick! Gas bubble! Focus. Gotta be more careful. I thought Kit was my friend, but she's a liar, liar, pants on fire. She seems to deeply regret it. Now keep moving. You're not gonna make it. Tether onto that rift. There, quickly, we must slingshot onto that evacuation platform. To pull the cell back toward us. You will wait! You cannot do that! You cannot fire me! I quit! For backup? Thanks for the save. Kit, are you... Give us a minute. We'll meet you at the ship. Clank told me I should try to forgive you. I am going back to Savali. I never should have... Wait! You're just gonna hide again? Now? I am very... Truly, I am sorry, Rivet. For everything.
I am not a good partner. Well, maybe you could be. If you'd stopped to help me that night instead of running away, things could have been different. Or if you just told the truth, maybe... Why do none of you understand? I am broken. I will always be broken. Fine. Go hide. We have a universe to save. Yeah. Universes, whatever. I don't need a partner anyway. Wait, where's Kit? She's not coming. But... Kit should be here. She didn't want to be. Only because she thinks she's dangerous. And maybe she is. So you're just gonna give up on her? Because you're afraid? Says the big hero who's too scared to look for the other Lombaxes? At least my fear makes sense. Sorry. Sorry. Thank goodness, we were so worried! You can't stop us that easily. What took you all so long? Hey, I think I know how we can find the Emperor! When you're ready to take the fight to him, come talk to me!